Om du fick fria händer, hur skulle du göra? Först skulle jag göra så här. Sen skulle jag göra så här. Och sen skulle jag göra så här. Känns det bra? Ja, skitbra. Du kan sluta där. Michelle kommer att göra helt andra grejer med ditt hår. Ja. Michelle vann ju, vad heter det, frisörelevs-SM. Och fick en inbjudan av dig igår att komma och klippa till lite. Och klippa lite här. Finns en del att ta av, kan man väl säga. Ja, en del. Resultatet, ja, det får ni se om ni stannar kvar om en liten stund. Ja, skönt. Kör lite till och så. Det är skönt, va? Thomas måste ha det. Börjar bli lite tunnhårig. Det här hände igår i Nyhetsmorgon. Michelle, om du har en tv som du kan titta på, den här frisyren genererar en hel del snack, kan man väl säga. Och då tänkte vi så här fråga dig om du kanske har lust att komma hit och, jag vet inte, göra någonting åt den kanske? Med glädje. Kan du komma imorgon? Absolut. Ja, men det är perfekt. Michelle, du är så välkommen. Vad roligt. Då får vi träffa dig på riktigt också. Ja, vad kul. Jättekul. Nu är hon här. Varmt välkommen. Grattis igen till segern i frisörelevs SM. Tack. Du, vi börjar med bucklan innan vi går på frisyren. Hur känns det att ha den här hemma på riktigt? Det känns stort. Det känns som att man har tränat så mycket och sen känns det så skönt att kunna få se den hemma varje morgon när man vaknar. Ja, för du verkligen lade ner mycket tid och arbete för att bli svensk mästare. Ja, det gör det. Om du jämför den känslan du hade när du gick in i den här tävlingen och det som väntar nu. Hur tänker du då? Ja, det känns som nästan samma känsla. Det är två, alltså det är två stora grejer som har hänt. Och... Wow! Grattis, Peter! Ja, jag är också lite nervös. Ja, men jag förstår det. Det här kom som en överraskning för dig igår morse. För det här kom till på att men vi kör och kollar en grej om du har tid. Vi är glada att du kom hit. När du la på där i morse, vad hände sen? Jag såklart så gick in och sökte på alla dina olika frisyrer. Tänkte hur jag skulle klippa. Och ja, det är många som har velat sätta fingrarna i ditt hår. Ja. Speciellt min lärare Marina, så det kändes jättekul. Är det sant? Vad ville Marina göra då, din lärare? Hon har många gånger velat flyga hit och bara klippa av allt hår. Det känns jättekul att jag får göra det. Okay, du fick precis en... Ja, en sån riktig käftsmäll. Men jag gubbe, klipp av det håret. Tack Marina. Men du, vilken av alla Peter Gides frisyrer genom tiderna tyckte du bäst om? Jag skulle nu säga den med en skarp bena och så kortare frisyr. Skarp bena, kortare frisyr. När var det? Oklart. Med några stycken. Jaha, okej. Okay. Då är det så här att du... berätta lite grann vad du har tänkt här med Peter. Jag vill få fram lite beach look. Inte så hårt. Hårda kanter. Så lite mjukhet så att den går att få bak håret i tofsen då. Lagom är bäst, tycker jag. Vi får se vad det blir. På det. Stol och spegel och allting är klart, va? Får du gå bort och ladda lite, Michelle, så kommer jag alldeles strax. Spännande. Stort grattis. Tack snälla. Härligt att ha dig här. Ja. Njut av pengarna nu. Ja, det får jag lov. Och njut nu när jag går tillbaka till Peter. Va? Som kanske får... jag vill säga, första gången han sitter i en frisörstol, så är det ju inte. Vilket andetag där, 250 000. Vad skulle du göra med 250 000, Michelle? Jag skulle... jag vet faktiskt inte. Nej, men tänk lite på det. Men fokusera nu på håret här vi. Hur går det? Det går bra. Ja. Det går bra. Jag vet att det känsligaste man kan säga till en kille är att han börjar bli tunnhårig. Men den här längden, Peter, du och jag, vi står ju varandra så nära, så vi kan ju säga som det. Är det någon slags kompensation för någonting annat som börjar liksom... Ja, men jag vet faktiskt inte. Jag hade långt hår när jag var typ tonåring och när Frank Rijkaard och Van Basten var populär. Det är 80-talet här. När är du född, Michelle? 96. Ja. Vad sa du? 96. Ja, tack så mycket. Sen kollade jag på Sons of Anarchy. Om du vill lyssna på svaret. Då tänkte jag måste se ut som en motorcykelknutte även om jag är så långt ifrån det som möjligt. Ja. Så där någonstans är jag. Sen är det ju väldigt, väldigt bekvämt att bara sätta upp det i tofs varje dag. Ja, så där är nog svaret. Jag tycker du är men jag tror att du behöver ta av lite här faktiskt. Eller vad säger du? Jo, jag tycker det också. Ja. En bit. Ja. Alltså, du inser nu att du sätter liksom händer och sax i någonting som ändå har varit en snackis nu. Det är stort. Känner ingen press. Nej. Hur kommer det sig att du ville bli frisör? Du håller på att utbilda dig till det fortfarande.
Både min mamma och mormor är frisörer. Så jag har varit där sedan jag var liten. Och sen så blev det att jag gick på cybergymnasiet. Och sen har det bara vuxit. Så nu känns det... Men du kan bli något. Du har ju höga mål och stora ambitioner. Berätta. Jag vill ju tävla i VM. Förhoppningsvis vinna VM till och med. Mm. Och styla kändisar, tv, bakom kulisser och så. Då måste man ju säga att det börjar ganska bra. Mm. Eller hur? Satte du på rakapparaten nu? Kommer du börja jobba med den här eller kommer du ta det lugnare? Vi får se. Det är så spännande. Det är så spännande, det är så oerhört spännande. Okej, okay, ja, då får du sätta igång. Yes. Du kan börja försiktigt. Ja, det är bara att sätta i. Jag är ju livet, det är som att åka berg- och dalbana det här. Nej, men du behöver inte vara rädd. Du har ingenting att vara rädd för. Du är snygg oavsett vilken frisyr du har, Peter. Tack till dig, schysst. Mm. Nej, men jag var allvarlig. Nej, du skojar bara. Nej, jag var allvarlig. Hörrni, är ni nyfikna på att se hur det blir här när Peter får sitt hår klippt av ingen mindre än svenska mästarinnan i bland elever, frisörelever? Så hänger ni förstås kvar här. Nu ska vi upp till nyheterna för att höra den här morgonens rubriker. Så här såg det ut före klippningen. Och om vi bläddrar framåt så ska ni få se hur det ser ut efter klippningen. Framifrån, från sidan och bakifrån. Vad säger du till det, Paula? Men, alltså, jag måste säga, Michelle, du är fantastiskt duktig. Men alltså, du har ju inte knappt gjort något. Men visst har vi det. Kolla, om vi tittar hur det såg ut igår när vi har skakat ut håret. Då såg det för jäkligt ut. Kolla här nu. Kolla, där. Där, ja. Det där är ju ingenting. Och vad var det, Michelle, du sa? Det ska se lite beachaktigt. Lite beachigt, ja. Lite. Är ni med då? Så tar vi lite... Ja, det är lite beachigt där, ja. Oj. Oh. Så. Snyggt! Jättebra! Wow! Jag är bäst! Nej, snyggt tycker jag. Tack så mycket. Vad modigt av dig. Svenska mästarinnan bara kliva in här och jobba med Lejonmanen. Det gillar vi. Va? Ja. Vi får komma nästa år också när jag verkligen vågar klippa av det. Ja. Men verkligen, du är välkommen tillbaka. Och tack, grattis igen till segern i SM. Tack. Verkligen. Kom in och ställ dig här så ska vi se vad som händer efter oss. Va? Om du hade fått göra precis vad du ville bara, kort. Vad hade du gjort då med Peters frisyr? Jag hade klippt av det. Men ändå så att du kan få det här, dra det bakåt och sidan. Och... Ja, men hon hade klippt av det, Peter. Tack så mycket. Tack.